Och vi ska göra två stycken challenge. Ja, vi ska göra challenge och för det första så ska vi göra och citron. Citrongrej. Ja, och detta är citron. Här. Ja, lite. Och vi har ungefär lika mycket. Ja. Ja, och så har vi marshmallows. Mm. Jättegott. Ja, och vilken ska vi börja med nu? Skriv i kommentarerna. Nej, bara skoja. Vilken ska vi göra nästa? Okej, då kör vi. Men först. Nej, men skriv. Okej. Nu kör vi. Samtidigt. Vänta, jag måste bara. Åh, det är osamt. Självsläckare. Okej, vänta. Åh, fy fan, det luktar starkt. Inte starkt, men surt. Ska vi köra? Ett, två, tre. Vad tog ringen Henk? Åh, vad surt det var! Vad tog ringen Henk? Åh, vad det var surt! Alltså, så surt var det, men det var... Jag trodde det skulle vara surare, men det var faktiskt ganska surt ändå. Åh, men hallå, ska vi inte ta någon Henk så vi kan spotta ut marshmallowsarna sen? Okej, du börjar! Vi äter den, vi äter upp en så vi får bort den starka smaken. Så ett, två, tre. Och sen, Chummy Bunny. Chummy Bunny. Det här kommer inte gå. Chummy Bunny. Chummy Bunny. Chummy Bunny. Någonting full. Chummy Bunny. Vänta. Chummy Bunny. Chummy Bunny. Jan! Chummy Bunny. Väldigt vidrigt, väldigt, väldigt ja. Vidrigt. Okej. Okay. Ja. Det var idag. Och vi är tillbaka med de andra challengerna imorgon. Eller senare idag. Eller ja. Någonting. Det klipper vi bort. För att egentligen kommer detta klippas ihop. Ja. Så, ja. Det här var denna... Eller, ja. Vi går på nästa challenge. Ja. Ja. Vi ska göra två andra, eller en annan challenge. Vi har inte kommit på en annan. Vi hade tänkt att göra cinema challenge, men vi har ingen kanel. Och förmodligen den äckligaste av allt. Mm, vi ska senap. Detta. Det är det äckligaste som finns. Senap. Original senap i alla fall. Välmalad. Och så finmalen. Okej, okay, jag tycker vi kör. Vi har tar den med varsin tesked. Ja, här har vi två stycken. Och ja, han tog inte med sig. Jag fyllde upp ett glas mjölk. Och denna gången är vi faktiskt hemma hos Linus. Och det här kommer bli vidrigt. Är du säker på att denna inte är gammal nu? Ja.
Ska vi bara ha? Okej. Då är ungefär lika mycket. Ta inte mer till mig bara. Så. Okej. Så här mycket fick jag. Mm, och så fick jag. Det ser ut som fiskbajs, men... Nej, fy. Okej, jag är redo med mitt vatten här. Alltså, jag kommer snart. Jag ska bara hämta vatten. En avbrytning. Ja, Linus hämtar vatten och det här kommer inte med. Ja, jag har i alla fall vatten och... Yeah. Vatten och svin. Kolla. Okej, jag har också vatten här. Kolla. Det kan vi okej, vi ska försöka och inte dricka något vatten. Hur hade du tänkt att det ska gå? Sa du? Vad ska gå? Vad sa du? Vi hade tänkt att... Vi hade tänkt att inte och försöka att inte dricka vatten. Ja, jag bara har det ifall det skulle... Alltså jag äter aldrig senap. Detta är första gången jag smakar senap. Eller ja, jag har ju smakat senap, men alltså jag har aldrig ätit. Så jag har smakat och jag tyckte inte om det. Och jag typ har aldrig... när man var liten. Ja, och jag har aldrig ätit det sen dess. Så... Skulle man ha korv och mamma och pappa bara tog senap och ketchup på och man bara... Det var äckligt. Så jag vill inte köra. Men vi måste. Ett, två... Nej, det är det värsta. Vad äckligt. Nej, det går inte. Alltså, det är skitstark. Halsen. Usch. Jag drack upp glaset. Det var det vidrigaste jag ätit någonsin. Ja, fy, jag tänker aldrig göra om det där. Det där var vidrigt. Vänta. Som fan. Usch. Så på ner med glaset. Det var det en av de vidrigaste grejerna jag hade gjort. Men... Om ni vill se om det är många gånger och ni vill se våra reaktioner så får ni se om videon. Vi gör inte om detta igen. Fy. Okej, men i alla fall... Vi kanske kommer göra cinnamon challenge idag. Kanske. Och då ses vi då. Hej då. Vadå hej då? Ja, vi ses i nästa klipp då. Ska vi säga så? Ja, vi ses. Vänta. Vi ses alldeles om ett ögonblick. Nu. Ja, vi är på väg till Ruben. Vi bor ganska nära varandra. Kanske 100 meter eller något. Ja. Och det är en väg här så det kanske låter lite. Ja. Jag kanske hör det, men ni kommer kanske höra det. Ja, ni kommer höra det. Och där. Ja. What? Okej, okay, men... Ni kommer höra det. Ja, ni hör det säkert det. Men ni kommer vi ska höra säga att det här är ju första videon ni ser vårt ansikte när vi gör challenge. Vi kommer ju såklart börja med facecam på YouTube-kanalen också. Men det blir eller långt. Med... Det blir ganska så mycket senare. Ja. När vi har typ, ja jag vet inte, har vi en bil? Så måste vi stanna av. Jo, det hade inte. Fan vad skönt. Fan vad skönt. Hej. Vi kan gå över hängen här. Med väldigt högt gräs. Ja. We'll be right back.
Nej, just det. Jag måste vända kameran för det. Vad är det samma? Ja, vi är snart med Robin. Ja. Vad hänt här? Kolla här. Oh my god. Här är en lyktstolpe som har vält. Undrar hur? Alltså, den var inte vält i morse. Nej, tänk att rasa skit. Fan vad läskigt att ha gått. Åh, vänta, jag vill röra den. Kom nu. Han var här, drog bort mig från att röra en lyktstolpe. Som en bil. Ja. Det är Linus. Spring Linus, spring hem till mig. Försvann han. Kameran kanske inte är den bästa, för han har spräckt sin telefon. Just det, kameran också så. Kanske inte på det. Hallå där nere. Åh jävlar. Fan går du? Ja. Är det så vänner vi kan? Hallå. Hans lägenhet här. Var är Robin? Var är du? Robin, titta. Trappor. Dörr. Utsikt. Här. No! Du vill lägga in mig här nu. Greenboard. Nu ska vi... Vi skulle... Han hade ingen... Alltså Robin, vad fan gör du? Vad fan gör du? Jag tror jag vill. Ja, men... Robin hade ingen kanin! Så vi måste... Så vi ska göra ett litet experiment istället. Den jag lossnar. Okej, men vi ska göra ett litet experiment istället. Vi går över här. Och det säger vi inte. Vi säger inte det. Men vi ska i alla fall gå till affären och handla grejerna vi behöver. Affären. Vi ska kanske solen står. Men du får fokusa då. Ja, det ska jag. Det har jag. Vi ska till Lidl. Och sen ska vi till Oj. Och ja. Och fan, det är rätt kallt ute, men ändå inte. Nej. Det är lite en sommarvinterdag-aktig grej. Sommarvintervårdag. Ja, sommarvinter, vår, sommar, höst. Oj, sen sommar. Sommar, vår, vinter, höstdag. Nej. Vår, sommar, höst. Det är vår, sommar. Okej. Det var Linus lilla dammsticka. Nej, subbade. Okej, men nej kan gärna... Alltså alla kan gärna kommentera, gilla videon och sånt. Och det här blir en rätt lång vlogg, för vi kör vlogg experiment challenge grej. Okej, men nej, challenge experiment blandad vlogg. Ja. Experiment challenge vlogg. Titta mitt hår. Like Elvis Presley. Ja. Hunka. Okej, vi har gått förbi Lidl nu. Vi ska in där nu. Jag har gått förbi Lidl nu. Vi ska in där. Trululul. Okej, men det är ett övergångsställe här. Här går vi över. Vi ses när vi är ute från Lidl. Ja. Hej då. Jag glömde Mentos. Vänta. Vänta än. Okej, kasta den. Nej, men du ska inte... Fuck you, Robin! Vänta, det är inte så du ska göra! Jag vet! Nej, men varför öppnar du den då? Alltså, du slösar! Ta det lugnt! Så, alltså, det räcker! Den kommer ju utlösa sig. Nej, det här. Nu ska Linus kasta. Hur så duktig du är då! Hej, vad nu, fegis! Men hej va! När det går
Who's the fucking boss? Han var läs. Åh. Det gick inte hål. Titta. Härifrån. Till hej. Vad tror ni det blir hål i? Mark. I botten eller i torken? Hål i botten. Fan. Hjälp mig. Hjälp mig. Det var det. Det var det. Och hoppas ni har gillat den här vlogg plus experiment plus challenge video plus. Men vi gillar den. Ja. Ska vi klara oss? Ja, det var det. Hoppas ni gillar videon. Om ni tyckte om videon, gilla. Så ses vi i nästa klicka på gilla klipp, video, serie, vad som helst. Ja, vi ses i nästa video. Hejdå! Okay, det är förmodligen en Minecraft-video. Eller survival. Ja, games. Det är en Minecraft. Ja, survival. Ja. Vi ses nästa. Yep.